Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Där lämnar startbilen fältet. Ett på ett Broline i snabb. Det är också nummer 2 Raja Press. 7 Star Advisor Jolie. Invändigt 1 på 1 Brolan. Här kommer 7 Star Advisor Jolie och testar för ledningen. 1 på 1 Brolan invändigt. 7 Star Advisor Jolie på utsidan som får ge sig. Och det är nummer 1 på 1 Brolan i ledning ur den första kurvan. Före 2 Raja Press och 7 Star Advisor Jolie. I andra på sedan nummer 3 Tycoon Conway Hall. Invändigt finns 4 Osy Chosle. 1 på 1 Broline i ledningen. Här kommer nummer 3 Tycoon Conway Hall fram på utsidan. 2 Raja Press finns i rygg på ledaren. Andra par utvändigt för nummer 7 Star Advisor Jolie. Sedan är det nummer 4 Uso Choslän och 6 Quick Fix. 5 Probo OP och 9 Bazir Dimanche. Strax ut på den sista bortre långsidan leder 1 på 1 Broline med 3 Tycoon Conway Hall på utsidan. I rygg på ledaren finns 2 Raja Press. Utvändigt är 7 Star Advisor Jolie, sedan är det 4 Oso Schusslin och nummer 6 Quick Fix. 5 Probo OP och avslutande nummer 9 Basidi March. Kilometertid 1:10,5. De går strax in i slutsvängen. 1 på 1 Brolan och 3 Tycoon Conway Hall. I rygg på ledan 2 Raja Press. Andra par utvändigt för nummer 7 Star Advisor Jolie som har 6 Quick Fix i rygg. Då kommer angrepp från nummer 6 Quick Fix. 1 på 1 Broline, 3 Tycoon Conway Hall via tredje spår nummer 6 Quick Fix. Men det är 1 på 1 Broline först in på upploppet. 1 på 1 Broline före 2 Raja Press, 3 Tycoon Conway Hall. Så kommer också mitt i banan nummer 6 Quick Fix. Men 1 på 1 Broline leder före 2 Raja Press. Här kommer nummer 5 Probo OP fort långt ut i banan. 1 på 1 Broline, här kommer 5 Probo OP sista biten. Men det är 1 på 1 Broline. Här kommer han igen, Peter Untersteiner. För andra gången ikväll kommer han till veranda. Nu har han vunnit Sofiero Bryggeri i Åbergs nästa med Poet Broline. Och du den igen där, Peter. Grattis. Tackar. Det var som många hade tänkt ut innan kanske att du skulle leda det här loppet runt om, och det var ju såklart dina tankar innan med, och det blev ju bra. Ja, men faktum är att det var länge sedan han vann och vi har haft lite problem med honom. Men nu har han känts fin i träningen och det ska ändå upp i bevis i lopp. Men han var riktigt fin idag måste jag säga. Han vann, vann med tussarna kvar och bara klippte med öronen här på mellanvarvet. Och det kändes riktigt hur bra han mådde hästen. Mm, det var liksom rätt från början till slut. Ja, det måste jag säga. Vad har det varit för problem med honom? Ja, det är diverse små grejer. Så inga stora grejer. Men nu är han så blank och fin och allmänt välmående. Så får vi hoppas att han kan få en fin tävlingsperiod nu. Är det hans grej det här 1600 eller? Ja, han... Det är väl, eftersom han är så startsnabb så är det ett bra vapen att ha då ju. Men han pullar inte i loppen så det går bra full väg också. Mm, bra. Andra segern ikväll. Ja, vi sett en bra kväll här. Det ska bli kul här nu om 14 dagar här när det går ett stort lopp här på Jägersro. Ja, precis. Grattis. Tack. Peter Untersteiner och jag och Poet Broline var vinnaren i Sofiero Bryggeri. Åbergs nästa. Förstår väl vad Peter menade där med Poet Broline och Åbergs eventuellt om 14 dagar. Vi får väl avvakta lite och se såklart. Men bra prestation var det i alla fall utav Poet Broline i det här racet.